välkomna till min bloggmånad. Ja, det kommer komma lite videos. Eller framöver, det kommer komma varje dag. Jag sommarlov på onsdag, eller säger jag jullov på onsdag. Så det ska bli skönt. Och sen så kommer jag lägga upp lite andra videos under vloggmånaden. Men då tar jag ut de dagarna, förstår ni. Så ja, häng med på denna vloggen. Det kan hända att jag får motor eller att bensinen inte räcker till. För jag har jättelite bensin. Det här går inte bra. Ja, hur ska jag göra nu? Fuck a doodle. Shit, det kommer flyttas. Nu är jag här. Tycker jag att vi åker hem. Nu ligger jag faktiskt här och redigerar. Jag redigerar faktiskt Harry Potter. För jag vill lägga ut den i slutet av december. Så att den kommer upp 2016. Så det vill jag. Och här är jag. Redigerar det här. Nu har jag duschat. Och jag har inte gjort så mycket idag. Jag måste redigera för jag behövde göra lite jobb. Alltså det kommer komma bättre bloggar. Promise. Börjar redan bli mörkt ut. Nu har faktiskt mina föräldrar gått och hämtat min mormor för hon ska fira jul med oss. Och vi satte faktiskt upp julgranen igår. Så här blev den. Lilla stjärnan där uppe så går det ner så. Och så ligger paketen här under. Och det är snart jul. Det är mindre än en vecka kvar. Igår. För mig då, men i förrgår för ES var det en vecka kvar. Det är sinnssykt. Och jag måste kolla julklappar. Det ska jag gå och göra. Häng med. Var är hemma? God afton. Hej Mollebus. Hej jättegumma. Är mamma på att hämta mamma? Ja. Vi filmar. För ja. Stop filming me, bitch. Vad fan var det där? Är det du också? Ja. Då! Då är din gift. Börjar du gråta?
hörseln av vad du har, den där jävla fan. Molle, oh. Han är ju på att skita på sig. Han kollade ju mot högtalaren bara vad fan händer. Du måste tänka på vårt djur. Han har känslor. Kan inte cykla eller? Nej! Stopp! Stopp! Jag måste få se det där. Filma mig så anmäler. Nu har vi problem. Vadå vi har problem? Nej, du ska bara ringa din mamma och kolla vart hon är. Ja. Det är inga problem. Det är jättestort problem för nej. De kommer inte hem. Det är du som har bortskämt en liten hora. Tack. Min mamma kommer inte. Nej, sa jag. Jag har filmat att du kallar mig horunge. Och vad din näsbörjar vidgas. Saga när jag läskar i Malmö. Vad sa ni? Du är vid Hemköp. Hej då! Hej då! Hon bara, jag har ingenting, vi är vid Hemköp, okej, hejdå. Jag har inget. Det är den här. Åh, gud, ni tunnel. Molle, du har lyckat till dem vid Hemköp. Ja, var därför det tog sån tid. Ja, så var vi på bisnickar i så fint. Sen här, mamma. Ja. Men det var ju klinkigt. Det var ju skor fortare. Ja, vi måste köpa det imorgon. Nej! Vill ni ge det? Det är stängt där borta, jag stängt. Nej, jag ska inte ta fötterna vid. Prosit då. Prosit. Så då, nu har jag beställt massa presenter. Och sen så ska jag ju landa sen lite senare i veckan. Men det blir lite fel. Alltså kolla, jag beställer liksom 2 stycken grejer. Eller jag beställer mer med det här. De här 2 till mina kompisar. Lena och Agnes då. Hello, if you're looking at this, hello. Men det var bara Linnés sak som stod på leveransen och inte Agnes sak. Det var lite konstigt. För jag vill ju ha liksom båda presenterna. Men nu vet inte jag om Agnes present kommer komma eller inte. Men vi får hoppas. Ja. Nu tänkte jag faktiskt gå och lägga mig. Men jag tänkte först svara på dagens fråga. Och den är från Anna Molin. Och hon frågar, vad kallar du oss fans för? Jag vet inte vad jag kallar er. Jag kallar inte er fans, utan jag brukar kalla er typ tittare. Men om ni vill typ att jag ska kalla er typ något speciellt. Så är det bara att skriva det i kommentarsfälterna. I alla fall hoppas att ni gillar den här vloggen. Så hörs vi imorgon igen. Samma tid, samma plats. Godnatt och hej då.